idag ska jag äntligen ta tag i det här. Millis rum har blivit som något slags avlastningsrum. Så det är bara kaos här inne. Och ja, ni ser ju. Så jag har bestämt mig för att jag ska byta plats på hennes rum. Så vi kommer att flytta det till det som vi har haft som gästrum. Vilket också är kaos. Och just nu håller Rasmus på och målar allting grått. Snyggt. Blir det bra? Skitsnyggt. Skitsnyggt. Så att det här kommer bli Millis rum. Och så kommer vi göra gästrum och kontor i Millis gamla rum. Alltså ni ser ju, det här är ju pinsamt. Men det är sanningen. Så jag tänker att ni får hänga med när vi ska fixa i ordning det här. Och så får ni se efter. Hon är vaken. Är hon vaken? Jag vet inte. Det blir lite tomt här inne. De här klistermärkena är så fina. Jag hoppas att de går som bort. Så vi kan ta med dem in i andra rum. Nej, det kanske inte går. Jo, de ska ju vara lite. Kolla. Nej. Voila. Varför var du så bra då? Alla grejerna står här ute. Nu är det kaos här istället. Hur kan ett barn på 2 månader ens ha så mycket saker? Jag ska ju ta tag i det här nu och rensa ordentligt. På att jag inte ens ätit frukost idag. Klockan är bara 1. Älskling, har du ätit frukost? Vad sa du? Har du ätit frukost idag? Frukost? Ja. Nej. Ska vi göra det kanske? Vad är klockan? 1. Ja, just det. Det är så typiskt oss. Lunch kanske? Ska vi köra direkt på lunch? Vi får göra det. Gott. Ja. Det är ju bra om man sätter på plattan. This healthy and yummy meal. Alltså när jag lagar mat, det här ser kanske inte så jättegott ut. Och helt ärligt, det är inte det godaste jag har ätit. Det är det inte. The baby's calling for me. I'm coming!
Jag kommer! Hej älskling! Hej! Duschar du med pappa? Ja, hon önskar det, va? Ja, men du ska få komma upp nu. Ja, du ska få komma upp till mamma. Så. Få hänga med mamma. Snygg frilla. Det jag skulle säga var att det är absolut inte det godaste jag har ätit. Men när jag liksom bara vill få i mig näring och bli mätt så brukar jag liksom bara tänka men 150 gram protein, 100 gram kolhydrater, någon sås och lite grönsaker. Och sen så är det bra. Hur ser du ut älskling? Hur ser du ut? Och sen så är det liksom, det är mer för att jag känner att jag måste få i mig näring. Den här maten äter liksom inte för att njuta. Ni förstår vad jag menar. För då hade jag valt någonting helt annat. Det är faktiskt inte så äckligt, det här är inte. Det är liksom torsk, potatis, broccoli och crème fraîche med lite chili. Så det är helt okej. Ska vi äta lite? Du har precis ätit. Ja. Hej! Hej snuttan! Hej! Ah. Let's eat then. Det här är ju livet nu för tiden. Man äter med en hand. Det är liksom, det var därför hon låg kvar på köksbordet. För att jag tänkte att jag skulle få äta och prata lite mer. Du fick vara med mamma. Ja. Där, du kan ju försöka lägga ner den här ungen på rygg. Men ja, ni ser, hon försöker ju ta sig upp. Det är riktigt, riktigt frustrerad bebis det här. Eller hur? Du vill bara sitta eller stå? Mm-mm. Då får du det. Jag trycker på den. Så nu börjar det ordna upp sig. Faktiskt. Så här långt har vi kommit i Millis rum. Vi ska upp med lite mer grejer och måla lite till. Upp med sänghimmel och sånt. Sen så är vi nog redo. Ja. Och sen gästrummet. Det är... Vi har mycket såna här grejer som ska ges bort i julklappar och sånt som får stå här inne nu. Men ja. Standard att man hittar nappar i sängen. Och vi har nappar från Twist Shake. Och jag tänkte visa er lite mer produkter från Twist Shake. Och sen ska jag även dela en jättebra rabattkod. Det här är Twist Shakes antikolikflaskor. Så de ska motverka att barnet sväljer luft. Vilket kan leda till kolik. Och de funkar jättebra tycker jag. Den finns i olika storlekar. Den här. Kanske vi kommer börja använda den och bli lite större och dricker mer. Men just nu funkar den här storleken jättebra. Och sen så har de såna här supersmarta behållare som man kan fylla med ersättning och ha med sig iväg. Och det jag gillar mest är faktiskt färgerna. Man kanske inte ska bry sig om hur en flaska ser ut. Funktionen är ju viktigast. Men de har verkligen tänkt till. Alltså de här färgerna är så fantastiska. Och sen deras nappar är helt klart Millis favoritnappar. Hon får tag i de här jättebra. Hon lyckas liksom hålla kvar dem. För det problemet har vi med andra nappar. Vi har testat många olika. Men det här är de som hon suger tag i bäst. Vilket är skönt på natten så man slipper hålla på och vakna och sätta tillbaka den hela tiden. Och sen är även de väldigt fina tycker jag. Här ser som en liten flugsvamp. Och i samarbete med Twist Shake så har jag nu en sjukt bra rabattkod till er. Med rabattkoden MIMIKAPELSBV med stora bokstäver så får ni 55% rabatt på deras produkter. Och sen så får ni även 60% på deras paket. Så in och passa på, kanske bra tillfälle att köpa en julklapp till någon eller klicka hem någonting till dig själv och din bebis. Hej älskling, vill du ha din napp istället för handen? Det
är här med Millis rum. Och det blir så mysigt. Ofta får frågan vart saker och ting är ifrån, så tänker jag att vi tar en liten rundtur i hennes rum och så berättar jag vart allt är ifrån. Sängen och sängkläderna och sänghimmen är från Jolly Room. Och det är även den här sammetsfåtöljen. Så dåligt ljus nu, men den är superfin. Och sen så har vi de här klistermärkena. De är från Sticky Stay. Tavlan är från en sida som heter Vani Meli. Supersöta saker har de. Och även den här lilla bollen är därifrån. Hyllan är från Campadre. De där är också från Campadre. De här är supersmarta för det är förvaring i dem. Hyllan här och de här korgen är från Jotex. Och även den här krukan är från Jotex. De här påsarna som är fylld med twistfakes är från en sida som heter Tell Kiddo. De gjorde det som pappmaterial. Och även den här lilla kroken är från Tell Kiddo. Ja, men det var väl typ allt. Den här som alla frågar om är tyvärr hemmasydd utan min granne, finns inte att köpa. Den är så fantastisk. Jättefin. Då nöjer vi oss för idag. Hoppas ni gillade den här videon. Och om ni har hittat någonting ni är sugna på här inne i rummet så har jag länkat till det mesta nere i beskrivningen. Hoppas vi ses snart igen. Hejdå! Hejdå!